Viktor, trevligt, tjena. Tjena, Marcus. Viktor, om man får hälsa på dig så också. Fan, vad jag är klar för länge. Det vågar man göra när man är allsvenskan nu. Ja. Gå då. Fan, kaxiga gajsar. Jag går upp. Det handlar om perfekt. Rullar det eller? Ja, för fan. Studio Allsvenskan i Europa kommer till ifrån Göteborg. Yeah. Ja, jag vill bara göra en konstpaus där. Fantastiskt. Den här gången handlade det om guys. Bara sån sak. Så vi har tagit oss till centrala delen av Göteborg för att prata guys med vem då? Viktor Sjöström heter jag. Viktor Sjöström kliver in, guys-supporter. Här är vi. Ja, det får man. Vilket bättre ställe att möta en guys-supporter om just guys än på kanske guys-pubben nummer ett, eller? Jo, men vi får se om det är det fortfarande, för det ryktas som att det ska konkas här inne. Aj då. Får vi se. Men vad fan, hur många är inte tillräckligt många? Eller? Men det var också en myt av bartenden här nu, så att vi kan ta några kalla här, får vi se om det blir de sista. En som är riktigt gammal minns ju när guysstället var Gamleport, och då sa jag inte på Gamleport längre, och då sa du vad då? Det är stängt. Sen länge. Ja. Det har varit Harris och de har lagt ner också där. Ja. Men märker du någon form av liksom supportermässigt uppsving nu när jag har tagit klivet? Två kliv, men nu kliv allsvenska. Vilken skillnad märker du liksom? Nej, jag tror att vi märkte det där när vi var nere i Divetta. Ja. Att alltså, folk slöt upp. Och sen har vi en yngre generation som kommer nu också som tycker att det är coolt och kul och gejsa. Liksom. Det är något helt annat än att gå på att göra lag som vi inte vill nämna. Förr fanns det mycket på guysläktaren, på när gamla var gamla Ullevi, träläktaren. Det var mycket hovar som gick runt. Samlades in en hel del pengar. Ja, ja, ja. Nej, men det är alltid Swish-kampanjer och sådär. Och vi är väl den enda klubben som kanske har köpt en spelare via en hink. Liksom. Så ja. Det är väl något värt. Otroligt för guys. Ja. Ja. Vi ska säga det här, Studio Allsvenskan Europa kommer till er tack vare nya Expect. Ja. Som gör det hela möjligt. Så är det bara. Ska ta min Roma-hoodie och jogga genom Göteborg med gamla depprockslåtar i luren, va? Jag är glad att missa den skiten istället för den riktiga underhållningen och följa med in och ha lite trevligt att snacka guys inne på puben. Jag har pratat innan, jag ringde ju in till er där och... Just det. Vi ska komma in på det lite senare. Otroligt samtal. Ja. Otroligt samtal. Och då frågade ni ju hur det kändes att vara tillbaka. Alltså, det är ju allt. Alltså det är allt, verkligen. Ja, det är häcken också. Ja, det är inget där. Nej, men det är ingen som räknar med häcken. Nej, jag menar, ja, du tänkte bara på lovet. Nej, jag tänkte inte ens på det. Förlåt, Sonny Karlsson är upp så här. Vi ses om många år. Och tack igen. Och grattis till förlovningen. Ja, du förlovade också. Det känns som att slå en straffspark alltså. Och det är Fabio Grosso. Ja, du har exakt. Jag skrev det, jag skulle kunna till VM. Du skrev precis den grejen. Det känns som Fabio Grosso 9 juli 06. Det är ju... Spännölen nummer ett. Priset är alltid en viktig komponent när man bedömer kvalitet på öl utan att smaka. Sen så är ju alltid en ljuslager och det går ju alltid ner. Har du tappat dina pilar? Oj vad du lyssnar på Axel då alltså. Nej, jag glömde mina pilar. Och då guys skulle möta Asia som ni pucklade på. Precis. Och då ringde Victor in och berättade att han är avstängd. Från på matchen. Ja, det var ju den här klassiska pappmuggen du får på ja men docken liksom. Kolla muggen. Stod där nytter som en lärka och sulade in den när Sundsvall gjorde sitt tredje mål tror jag och firade framför oss då. Började lite för långt och så var det. Först när den landade, jag tänkte inte heller på att det skulle vara något förrän det var stopp i spelet då, du vet, spiker ut och såna grejer. Sen så stod man där med exakt vännerna och sambon bredvid. Grip på plats faktiskt. Oj. Så. Jag blir alla snälla i det gänget, men jag är väl den dummaste då. När började din guys-historia? Född 1994, då firade vi 100 år. Farsan spelade guys. Jag lirade också guys. Jag gick den vägen. Båda spelade Björnens BK som ungdomar och gick till guys akademi sen och spelade hela vägen. Eller han hela vägen upptaget, jag kom till upptaget egentligen. Vi gick upp 2005 till Allsvenskan. Landskrona borta, då var jag inte på plats. Men jag sprang till hemtelefonen när det var klart och ringde upp till min bästa vän, barndomsvän, Jocke. Han fyllde 30 år idag förresten. Grattis Jocke. 130 år fyllde guys igår, grattis guys. Sprang och ringde på hemtelefonen och svarade hans farsa. Ja, det är Allsvenskan. Så att, det är väl ett bra minne att berätta och minnas tillbaka på. För då var man ju inte mer än 11 år. Ja, på temat. På temat? Ja. Skål för grönsvart, skål för grönsvart, skål för grönsvart. Skål. Du sjunger inte med för GADS, Göteborgs atlet- och dartsällskap. Och det kanske finns någon uppe i Stockholm också. Vad sa du? AIK? Ja, gå och kasta lite pizza. Ja, det kan absolut. Och du sa att det inte var atletiskt. Nej, det är det verkligen. Är du bra? Fan, jag vill tävla den här sporten. Har du tävlat? Ja, men vi går ju vi pubserie. Ja, vad fan. Nej, men slut. Det är korpen idag. Vilka är de största rivalerna då?
Ja, det är blåvitt på allt. Så du vet, det går ju det här snacket om att Bayern är, som du sa tidigare, liksom Stockholms guys liksom. Men ni kastar ju mynt på oss liksom, när vi står på borta lite och sådär. Det finns ju ingen vi kramar där uppe. Men jag har ju inget sånt riktigt hatlag, så alltså, det är väl samma. Nej, men jag vet inte. Det är blåvitt. Det är det enda jag ser egentligen. Det är blåvitt och det skulle bli så jävla gött att vinna mot dem igen. De har ju inte slått oss sen 2010. Där har vi det. Göteborgs upplevt och gas alltså. Så har vi har lite godis här då, så har vi dem. Det är som om guys hade tagit blåvitt, alltså... Hugo? Ja? Vad fan händer nu? Var har vi hamnat? Får jag lite mat här? Men var är vi någonstans? Det är på Tavolo. Mitt favoritställe. Ditt favoritställe? Stora hästen. De där alltså? Galna hästen. Ja. Vad fan, man vet ju inte vad som händer när Studio Allsvenska ska komma på besök. Blåvitt tak sa ju när vi gick in här. Är det så? Mycket blåvitt av det där. Så. Lite ögrut också. Överklass. Men jag har ju inte varit här på ett tag. Eller jag har aldrig någon för här. Ja, men när jag kommer hit så blir man ju kolla på det här liksom. Ja, det är ju delikatessen. Blir man italienare? Ja, man blir lite italienare alltså. Jag åker till min hemmaborg, Ånäsgrillen. De är profilbilden på Facebookgruppen Sunkhap Göteborg. Vi måste åka dit. Nu, vad händer? Jag tror att jag fyller år. Gör du det? Nej. Tar du munnen nu? Nej, Fidde. Varför fick inte alla sån här? Det var ganska kul ju. Hugo avstängd. Nu är man ju arrangörsavstängd i några mål. Fan, men det här var ju varmt. Savolo. Sen så sa, det var Miro som sa bara, du ska inte vara intresserad. Nej, det är ju... Grattis. Skål. Skål då. Så får man inte göra egentligen. Med kaffet? Nej. 3 minuter. Äntligen man. Ja. Nej, skojar bara. Ja, äntligen. Älskar hästhuvudet. Ja. Nu drar vi och spelar dart på Göteborgs sunkaste hart. Det ser vi verkligen fram. Inte darten, men sunkaste hart. Ja. Vi ses där. Dart i kvinnor. Nu är vi här. Dart. Rullar vi in? Ja, rullar vi in. We are blue, we are white, we are fucking dynamite! Är det en blåvitt för oss? Jo, det är en blåvitt. Men kolla, ta fram den. Det är ju lite Göteborgs tema, så det är Gais Ja, den var fin. Har vi gamla Ullevi här? Ja, gamla Ullevi. Jag har kallat för Gais blåvitt lite överklappnat där. Och sen Ulf finns inte. Hur länge har du fått blåvitt? Banderollen är Gais. Ja, hur länge är det? Men en shot. Okej. Okay. En shot. Jag får 3 pilar. Du får, vill du ha dubbla eller trippla? Vill du ha dubbla låter. 6 pilar. Men Hugo! Hugo! Du kommer klicka dubbelt 20. Ja. Det blir ingen Luke Little mot... 1 och 12. Ja. Fullt godkänt i mina måttmätare. Ja. Och nytt! Jag är vinnare! Ja! En liten present bara. Igår fyllde Gais 130 år. Jag fyllde 1 år när den här gjordes. 1994. Du kanske inte tar på den, men... Det gör han. Nu har vi precis stängt. Heter det Ånäs? Ånäsgrillen. Ånäs restaurang och pizza läser jag här. Det är diffusa italienska, halvitalienska dukar i alla fall. Vilket vittnar om dålig Hawaii-pizza. Men i alla fall, trevligt. En darthåla som Victor lurar in oss in. Jag tror att vi är på Hisingen någonstans. Bergsjön, jag vet inte. Någonstans är vi. En jävla kväll har vi haft i alla fall med Victor. Det var absolut fantastiskt. Kolla den här klenoden. Ska upp i studion. Fått som gåva. Den är inte mig. Hör du det, Henke? Ja, men fan stort alltså, vilken jävla Göteborgsguiden då. Har vi fått käk och allt möjligt ju. Det är fint. Det är ju Victor som har roddat kan man nästan säga. Kan man verkligen. Grattis Gais 130 år.